Tjena kompisar, välkomna tillbaka till en ny vlogg och välkomna tillbaka till ännu en vlogg. Det är nämligen så att idag är min sista dag i New York. Jag åker hem till Sverige inför julen. Alltså jag längtar och har längtat så mycket. Jag har ju knappt haft tid att prata med mina vänner och familj. Så att få åka hem ska bli så otroligt, otroligt mysigt. Men just nu är klockan 10:55 och jag ska göra naglarna om 5 minuter. Min tid för att göra naglarna är om 5 minuter. Jag har en jättefin ny t-shirt ifrån Brandy Melville. Där det står Switzerland. Det som alla tror att jag är ifrån när jag säger Sverige här, då tror de automatiskt att det är Switzerland. De bara, oh, the country with the good chocolate. Jag bara, no, the country of ABBA, Spotify and köttbullar. Jag har fått med mig så otroligt mycket fina kläder ifrån Love Shack som jag ska ta med mig till Sverige. Ta content i och grejer och så vidare. Och den här jackan är helt utom otroligt magisk. Alltså den är så fin. Så jag tänker, jag älskar ju att vara vit. Jag tycker att vara vit när det är jul och vinter är det snyggaste som finns. Alltså jag tycker det är så chic. Så att jag har jättefulla naglar, så vi ska gå och göra mani och pedi. Så häng med! Okej, så jag har så mycket jag måste göra idag. Nummer ett, jag har inte köpt en enda julklapp. Alltså, det är hemskt. Idag är alltså den 21 december. Julafton är liksom på söndag eller lördag eller vad det blir. Så att idag ska jag springa till Soho och köpa julklappar. Jag måste också packa och jag måste lämna lägenheten typ klockan 2. Och nu är klockan 11. Så det är bara wish me good luck så att säga. Jag är så taggad på att krama min familj, jag är så mysig. Och det här nagelstället jag ska till nu har jag gått förbi. Vi har aldrig varit där. Det heter Send Nail Bar och det har fått så bra reviews. Det ser så nice ut. Så jag tänker att nu ska ni få hänga med. Kolla! Fixa alla håret fint. Jag ska också fixa mitt hår fast i Stockholm hos bästa Alina när jag kommer hem. Dagen jag kommer hem. Och här är själva nagelsalongen. Så nu ska vi in och se hur det ser ut. Vänta, hur fräscht var inte det här stället? Så trevligt. Så nice ju. Jag ska börja med att välja en färg. Jag tänker eftersom det är jul så vill jag rött. Men väldigt mycket alternativ. Det här är inte bra när man är en tjej som mig som har väldigt svårt att bestämma sig. Antingen så kör jag liksom lite Christmas röd glitter. Den här är typ mer smultron röd. So many decisions to make. I'm gonna do this one. Thank you. You want a similar color for the feet? Sorry? You want a similar color for the feet? Yes, please. Thank you so much. Okej, naglarna är klara och de är så fina. Alltså fetterna, alltså de var så duktiga här. Jag kommer absolut, det här är mitt nya nagelställe nu. Tog jag en liten choklad eller mint eller vad det här nu är. Nu ska vi till Soho, köpa julklappar. Jag har officiellt typ 30 minuter på mig. Sen måste jag hem, städa och packa. Och sen blir det Sverige. Alltså. Hi Louise. Thank you sir. Nu är vi här mitt på Broadway och jag har alltid haft som rutin att jag köper en pyjamas ifrån Inte Miss Me till mormor och jag tänkte att jag kanske ska hitta någonting till mamma här. Men som sagt, jag har ju typ en kvart på mig att köpa julklappar så att vi får se hur det här går. Hoppa. Min mormor är lite spicy. Tänk om jag köpte en sån här till mormor. Det kanske är lite olämpligt. Jag tror att hon är bajs för mig. Det här är en annan typ av pyjamas. De här älskar jag. Alltså jag har den här pyjamasen i typ alla färger. Man bara, weird flex, but okay. Den här färgen har jag. Den fick jag i alla fall att presenta mamma och pappa med matchande kimono. Den. Jag funderar på om jag ska köpa en till mamma. Vilken färg hon hade velat ha. Eller vill hon ha liksom en sån här fin silkeskjorta? Och det här, by the way, är de skönaste tröjan någonsin. Det är kashmirtröjor som är jättevarm att ha nu. Skönt att ha nu när det är lite kallt ute. Men den var också fin till mamma. Och den var jättemjuk. Mm.
Jag älskar sån här fjäderpyjamas. Jag tycker det är jättesnyggt. Okej, okay, så nu ska vi se mina tankar. De här köpte jag till mig själv. Och jag tycker de är jättesnygga. Så jag vill köpa dem till mormor och mamma. Det är bara såna här jättefina tights som har burgundy spetsdetaljer på. Jättesnyggt att ha till vardags men också att klä upp. De här köpte jag till mig själv. De gick sönder efter en gång. Så jag ska köpa på nya. Både mamma och mormor älskar sina såna här cashmere-tröjor. Och de har fler färger. Jag vet inte vilken färg de har. Så vi köper en till mamma och en till mormor. Sen har vi ett jättefint sånt här sidosätt i den här blåa färgen. Funderar på att ge det här till mormor. Men ett annat förslag till mormor. Hon älskar mjuka grejer. Och det här är så mjukt. Alltså, om ni kan ta på det här. Det är såna här byxor. Mjukisbyxor typ. Som har en mudd här nere. Tänker att det passar min vackra äldre, min snygga mormor den. Och den har en sån här matchande spets. Ja, vad bra det var. Matchande sån här spetstopp. Jag vet inte vilken hon hade gillat mest. För jag har köpt såna där innan till henne. Till mamma så ska hon få den här t-shirten som är en silkes t-shirt. Och den kan man ha både till vardags men också som pyjamas. Och sen hade den ett par matchande såna byxor. Och den här färgen var magisk. Lite så här lila blå. Typ lite lavendel. Så det här ska jag nu bestämma mig hur jag ska göra. Och det var det. Mission accomplished. Nu ska jag till Bloomingdale's och köpa mina favorit. Min favorit tvål och lotion ifrån Jo Malone till mamma. För att när hon var hos mig så hade på, hon bara, gud, den här luktar så gott. Så jag bara, jag fick jubla. Jag fick solen. Ja, där är Bloomingdale's. Nu ser ni. Alla, det är så ljus. Det är jättefint där dock. Det är så härligt. Kommer absolut sakna det här. Men vi ses ju alldeles strax igen. Nu är vi på jakt efter lite tvål. Det är så fint. Lite fresh hair jasmine tror jag. Den är så god. Du ska köpa en lotion och en tvål. Egentligen borde du köpa det till mormor också. Kolla vilka fina ribbons de hade. Vad heter det? Band. Så min favoritdoft, tips om ni vill ha. Den har jag tipsat om innan. Men det är English Parent Freesia. Så det är, alltså den luktar helt otroligt. Men nu var den slut i lotionen. Så då istället köpte jag den här till mamma. Som jag tror faktiskt hon har gillat ännu mer. Det är Nektarin Blossom och Honey. Och den är liksom väldigt fräsch och lite citrusig. Så jag tror att hon har gillat den jättemycket. Så hon ska få två sådana som man ska... Oj, han försvann. Det där är han. På julklappsfärden är G-Crew. Alltså de har så snygga saker här inne. Alltså det är helt otroligt. Så nu lämnar vi solen och går in i butiken och letar efter present till min bror och min pappa. Okej, så min pappa är en sak för kashmir. Och den här tyckte jag var så fin. Det är en sån här brun, jättefin brun. Och så har den som en brun mudda nere. Och den är en jättesnygg. Jag velade mellan den och den. Men jag tror dock att han hade gillat den mer för den lite mer klassisk. Sen till min bror hittade jag alltså på riktigt den snyggaste jackan någonsin. Det är som ett manchestermaterial så har den som en rand här. Alltså den är så jäkla snygg. Det ser ut som en sån här en Dior jacka liksom. Alltså sjukt snygga detaljer. Alltså han kommer vara så kattigast i stan i den här alltså. Och nu är jultomten klar med julshopping. Jag kommer absolut kanske behöva köpa någonting mer i Stockholm när jag har tid. Men nu ska vi hem, packa. Jag ska visa er alla kläder jag ska ta med från Love Shack. Och sen ska vi flyga till Sverige. Så let's go. Nu väntar jag här på min Uber och nu är julkoppen klar. Så nu, alltså jag har så stressigt just nu. Jag ska hem och packa. Så att vi får se om vi hinner det här flyget. Nästa Uber. Hi Louise. How are you? Alltså jag kan verkligen, ni frågar vart jag har mina kläder. Alltså, ni vill inte veta. Oj vad ni är lågt ner. Åh nej. Det officiellt blir dags för mig att packa till Svedese. Och jag ska först och främst visa hur jag ska ta med er från Love Shack. Vänta, det kommer mer. Alltså det roliga var att jag och min kollega gick åt middag på American Bar igår. Och då tog vi med allt det här. Vi bara, kan vi lämna det här? Eller jag bara, kan jag lämna det här i Coatcheck? Hon bara, ja. Hon bara, vad har du gjort? Jag bara, ja. Så ägaren ville verkligen att jag skulle ta med mig massa kläder till Sverige. Så jag kunde ta lite bilder och sånt där. Och jag älskar ju Love Shack. Så jag bara, say less, jag gör det. Först och främst ska jag åka skidor med mina bästa kompisar. Så då är det såna här moonboots. Det här är ju resväskan. Eller då är resväskan redan fylld. Så jag tror att jag kommer få på mig de här på flygplatsen. Folk kommer bara ska gå till Antarktis liksom. Okej, okay. Sen nästa. Det här är
Om jag pratar fort så är det för att jag är väldigt stressad. Så jag ska försöka att inte vara hetsig. Så ta allting jag säger med en nypa salt. Om ni vill sätta videon på 0,5 speed så att jag pratar som vanligt, så får ni gärna göra det. Det här är den mest magiska kjolen någonsin. Alltså den är dunder. Det enda är att den väger typ 6 kilo och den ska ner i väskan som också kommer upp typ hela. Men den matchande med munbootsen är det då såna här handskar. Sen är det då en klänning. Den hade jag på mig på American Bar igår på middagen. Vi var hemma hos ägaren för att hon skulle ha en jättehärlig julmiddag. Så vi var där en stund och sen så gick jag och Hallie åt middag. Den här är alltså otroligt fin slipklänning. Sen har ju de då släppt en kollektion med Bogners skidkläder. Så det här är Bogner. Det här är deras stora hot pink fluffy jacka. Den tror jag dock är typ ganska lätt att göra lite på trycken. Sen till, alltså det här är de sexigaste skidbyxorna. Alltså de här är så snygga, hörni. Alltså de är så otroligt snygga på. Så att de är jag jättetaggad på att använda med jackan. Sen också en sån här skidflis som matchar hot pink. Jättefint och matchar med handskarna. Sen det här är ett underställ som också är i samma pattern. Mönster heter också. Och själva underställströjan. Alltså så fin. Sen för nyår så har jag två olika alternativ. Jag tror dock att jag ska ha den här på julafton. Det här är den mest magiska klänningen. Det är en vit med en stor rosett som går ner hela vägen ner till marken nästan. Alltså den är magisk. Så den tror jag att jag ska ha på julafton. Min resväska kommer ju bara vara lavsjö. Jag kommer inte kunna ta med mig någonting själv. Jag har typ hela min vintergarderob i Sverige. Så det är väldigt nice. Den här tänkte jag på nyår. För att jag ska nämligen fira nyår i Paris. Och då tänkte jag ha den här. Det här är den som jag ser i mina tidiga vloggar. Men jag använde ju aldrig den på eventet. Så den kommer vara jättefin. Här är bara jättesöt liten kjol. Så kan jag vara satt med strumpbyxor. Och typ den här jackan jag har på mig nu. Kjol och en topp. En annan kjol. Sån här svart. Jättefin. Med en matchande sån här svart spetskofta. Den här är jättefin. Jag är osäker dock på om jag kommer använda den. Men den är helt magisk. Och sen sist men inte minst. Så jag tror att jag får flyga den här. För den här tar jättestor plats. Det är en sån här jättefin bowkofta. Och det var allting från Love Shack. Grejen är att resten det jag ska packa tror jag faktiskt att jag kommer behöva göra off cam. För att ni ser ju redan nu att jag har ångest hur jag ska stänga den här väskan. Men jag löser det här. Och sen så hörs vi när jag har städat lägenheten och packat. Och bara gud vet hur det här kommer gå liksom. Vi hörs strax. I made it, äntligen. Jag packade klart. Det enda är att nu är det typ, han säger att trafiken är fine. Men det står att jag ska vara där om en timme. Vilket innebär att jag har 1,5 timme på mig innan mitt plan lyfter. Och om jag inte har helt fel så är det liksom 2 passkontroller. Så att jag är lite nervös. Men det ska gå bra. Här är båda mina väskor. Och de är packade och klara. Och sen som vanligt då är jag en packmamma tänker jag säga. Jag har alltid någonting i händerna. Så att vi har dator, väska och mammas present. Och jag är så orimligt taggad på att åka till Sverige nu. Alltså nu förstår jag inte, jag är så otroligt taggad. Välkomna till Sverige och Stockholm och Karlanda flygplats. Klockan har blivit snart 5:07 på fredag morgon. Touchdown! Vad vet man i Sverige när man har alla kändisar på igen. De har verkligen inte uppdaterats på flera år. Vad jag vet i alla fall. Men alltså, homes to home. Ser ni väl lite folk det? Jag är helt chockad. Jag tror det skulle vara lite packat liksom. Det är snö, ser ni? Det snöar. Mamma har köpt kaffe till mig. Och nu hem. Gud, nu är vi tillbaka i stela banan. Det betyder vlogga i Sverige. Jag tycker det är så stelt. Alltså, jag tycker det är så stelt. Och speciellt på en stor gata. Men, jag har gjort mig fin.
jag ska nämligen till bästa Lina. Hon ska färga mitt fina hår. Fixa mig fin. Nu är det julen. Julafton är om några dagar. Så att nu ska jag dit fixa håret. Det blir lite snygg och ni ska få hänga med. Alltså, det snör. Hon kommer bli så stolt över mig att jag är tidig. För att så här händer aldrig, att jag är tidig. Vem kunde ana? Oj, kolla vad fint. Magiskt, okej. Okay. Nu kör vi. Här är dagens lilla outfit, eller dagens outfit, klockan liksom 3. Men den här jackan från Lovesack är liksom det finaste sättet. Jag känner mig som en sån här vinterprinsessa. Och den här tror jag är från NKD. Och mina armar, handvärmarna är från H&M. Den väskan, byxor och så Uggs, alltså Uggs. De enda skorna man vill ha på sig den här vintern. Nu kommer jag vara en sån här riktig pick-me-tjej. Men alltså förlåt, men alltså håret är så fint just nu. Alltså jag har, dels är det blött för att jag har gått i slask. Jag har tagit av mig min hatt så jag ramlar där mitt på banan. Men, bästa Lina, jag är ju på Serenity. Världens bästa salong. Varje gång jag kommer till Lina så gör hon det alltid lika snyggt varje gång. Så det är att vi ljusar upp det lite men behåller rötterna lite liksom mörk, inte mörka, men min egna liksom rotfärg. Så att det inte blir för grå utväxt eftersom att jag bara färgar 2 gånger om året. Det är bara hos Lina. Så att om ni vill ha en tjej som är bäst på färg och det härligaste människan, bästa sällskapet, då kommer ni till Lina. Så att det här är alltså före. Kolla, nu springer hon i vägen. Men alltså, kolla, vilken service. Den blir inte bättre. Jag tror att det känns bra faktiskt. Tack ändå. Här är vi Lina. Snygg igen. Jag sa det, jag bara, kan du berätta vad är din hemlighet bakom din tan? Jag bara, är det bruta sol eller spraytan? Och så sa hon solar. Jag bara, ja vad bra. Men det enda jag inte sa. Jag fattar vad hemligt. Jag bara, tack. Men alltså, kolla. Det ser väldigt ut som att jag har jättetjockt hår nu. Hon bara, du har det. Jag bara, jag kan bara säga till er att jag är väldigt, väldigt, väldigt trött just nu. Alltså nu känner jag den här kolaseron välbehövlig. Men alltså mina ögon, de håller på att slåta. Det här är vad vi kallar magi. Och Alina med sina snygga ass. Så du kollar på den, kattig. Så kattig! Alltså, inte bara grym. Hon är kattig, rolig, alltså snälla. Det här är otroligt. Okej, okay, tiden är kommen. Okej, okay, jag är redo. Nej men alltså, det är så brutalt. Vem kan ens göra det här? Jag sa det, jag bara, så det är helt otroligt. Men alltså, vad hände? Liksom, vems hår har jag fått på huvudet? Liksom? Det var långt det. Nej, men alltså, det är så fint, det ser så friskt ut. Alltså färgen är magisk. Wow, alltså du är bäst. Du är bäst. Alltså det är helt otroligt. Alltså det är helt sjukt. Bara jag kommer så säger allt att det blir snygg, snygg, snygg. Det här är... Alltså... Ja, jag ska se. Oh my god. Nej men gud, det här måste vi ta bild på. Ja, gud. Många bilder. Du är bäst, du är bäst. Kom till Alina, på Serenity. God jul! Merry Christmas! Och nu är min Uber här. Hej! Ja, fy fan. Fantastiskt. Alltså hur bra? Så jävla bra! Men då är det där! Kolla, så kommer vi springande. Hej! Ni är bäst. Puss!